program. As civil war rages across Syria, a school in Damascus has been hit by shell fire, killing around 30 people, almost all of them children. Both sides blamed each other for the attack on the school and a refugee camp on the outskirts. Konfronteras med några större vidrigheter. Det är så lätt att man avskärmar sig. Jag tror att världen har blivit ganska bra på att skicka materiell bistånd, mediciner, sjukvård, till och med kunskap. Men däremot så kan jag, när vi är ute i fält, känna att det finns ett frånvaro, någon form av medmänsklig kontakt. Och det är någonting som det märks att vi artister och konstnärer faktiskt kan fylla, just den frånvaron, att vi på något sätt kan gå in och skapa möten, skapa stunder av glädje, nyfikenhet och sådana saker som